Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! Starten har gått i kvällens andra lopp. Bra inledare, två Slugg och Tabak. Galopper för ett Lome Svarten. Galopp även inledningen för 7 LQ Enja. Utvändigt om ledaren där finns 3 Rut på Brasse. Följ där om av nummer 5 Krussidull. Fram som fjärde, 10 Trolltindris. Det är läget ut på då långsidan som 5:e, 7 Voilfaxen. Galopp noterar vi på nytt för ett Lome Svarten. Det är samtidigt som nummer 2 Slugg och Tabak leder upp till 500 meters passering. Halvvarvet på kilometertiden är en 39. Nummer 8, Birk Tripplilla, är som leder klungan längre ner bakom den här kvintetten som har dragit ifrån något. 6, Alissa finns där bakom invändigt, följt av nummer 9, Faster Margit. Där bakom finns även nummer 4 LQ Enja. Så galopperar 3 Rut på Brasse. Ur andra svängen upp för att passera 1000 meter här strax med nummer 2 Slugg och Tabak där framme i täten. 2 Slugg och Tabak kommer till varvet på 1:36. Först i andra spår nummer 5 Krussidull. De tredje 10 Trolltindris, som fjärde 7 Voile. Tidskrisen nummer 1 Lomesvarten, Helena Liberg Karlsson. Nummer 7 Voilefaxen följer som fjärde lucka till 5:e som är 8 Birke Tripplilla. Det läget är ut på den sista bort till långsidan då. Den är duon längst fram skakat av sig konkurrenterna. Nummer 2 Slugg och Tabak och nummer 5 Krussidull. 10 Trolltindris följer som tredje som fjärde 7 Voilefaxen. Där bakom som 5:e nummer 8 Birke Tripplilla. Då arbetar sig nummer 7 Voilfaxen fram där bakom upp som 3:e. Men fortfarande en bra bit fram till nummer 2 Slugg och Tabak och nummer 5 Krussidull. Dessa två är sida vid sida när vi ska in i den sista svängen. 7 Voilfaxen upp som 3:e lucka till 4:e med 10 Trolltindris. Det ser ut att handla om duon där framme, nummer 2 Slugg och Tabak och nummer 5 Krussidull. Det är 5 Krussidull som känner ordentligt på nummer 2 Slugg och Tabak här vid upploppets början. 2 Slugg och Tabak invändigt. Försöker att ta emot nummer 5 Krussidull men galopperar. Galopp alltså för nummer 2 Slugg och Tabak, då är grepp kopplat för 5 Krussidull. 5 Krussidull ser ut att vara på väg mot karriärens första seger. I tredje starten kommer segern för nummer 5 Krussidull.
vägen. Segertiden 34:03. Vinnarodset